Nej, Ja. Ja. Ja, flytta dig. Vad har nu? Vad fint det blev igen. Titta. Ja, fint. Men ja, inte på fy. Ja, hon tittar på storbror. Pappa. Pappa. Ja, Hjälp mig. det är så. Vad till? Där. Ja. Så. Ett till. Så då. Tack, tack. Alltså pappa. Ja. Har du inte rätt kläder så flytta dig. Han är väldigt mån om oss. Pappa. Nej. Nu får du måla där. Vad till? Ja. Där. Ja. Okej. Så. Men nu får du använda färgen där. Nej. Så. Titta på vad du gör. Vad trodde du, Liam? Att du inte skulle få i huvudet? Han kollar sig i spegeln och målar. Och blir förbannad när han får det i huvudet.